Där har vi ett gäng. Hallå! Nu ställer han det i ice, alla är på isen fortfarande, härligt. Ja, fasligt mycket folk här, massa tjurskrinnare eller vad det är för någonting. Och blandat från olika håll i världen. Härligt, har ni åkt södra delen eller? Jo. Ja, vi börjar. Det är bättre is på den här sidan, konstigt nog. På den sidan? Okej. Okay. Ja, vi provar väl den också. Så. Men det är bra förhållanden, det är hårt att börja bli lite, mjukna lite på lässidorna, men det funkar nog så att vi fortsätter med en stund till. Ledaren hävdade bestämt att skulle hålla på. Filmarna stycken. Sitter och fika lite. På vad heter ön Per? Persö. Myrkobben. Vad sa du? Myrkobben. Myrkobben. Just det. Jag kallar den för undantaget. För om inte jag sköter mig, då slänger frugan ut mig här, så får jag bara lugna ner mig ett par, tre dagar. Ja. Vilken bonus om min sköter. Ja, vilken bonus. Jag längtar hit. Ja, grilla lite ska vi göra, men så nu är det bara isen mjukna lite grann, men det har varit fantastiskt jättefint här på Vångan igen som har levererat till oss då, så att vi hälsar väl som vanligt till de som inte hade möjlighet idag ifrån TV 444 ute på Vångan, kanske sista dagen igen, man vet aldrig, det är plusgrader på nätterna nu, men vi hälsar dem där hemma och tack och klart på slut och hej!